Have some fun. Jajamän. Start till höger 4 plus. Vänster 3 minus halv lång. Till höger 3 plus halv lång. Öppnar och nyper något. Och öppnar och nyper något igen. 50. Vänster 3 nyper i höger 5 minus 50. Vänster 3 nyper i höger 5 minus 50. Vänster 3 plus över krön 80. Höger 4 nyper 3 minus och öppnar 60. Sen vänster 4 50. Höger 5 minus till höger 4 40. Vänster 3 minus är 120. Vänster 3 minus 120. Vänster 4 plus 50. Höger 5 minus till vänster 4 40. Vänster 4 40. Höger 3 minus öppnar och nyper något. Över krön till öppen honom och vänster som nyper. Till höger 2 nyper 120. Höger 4 plus nyper till vänster 4 minus halv lång. Öppnar över litet krön. Till höger 2 plus öppnar över krön. 80. Nej, höger 2 plus öppnar över krön. 80. Vänster 4 minus öppnar och nyper. Höger 4 halv lång. Nyper 3 minus 60. Höger 5 minus 80. Vänster 4 50. Höger 4 minus över bro smalt till vänster 3. Till höger 5 120. Höger 6 över krön 80. Vänster 3 plus. Till höger 4 plus 50. Vänster 5 över krön. Höger 3 plus till vänster 3 minus. Krön höger 4 plus. Krön höger 4 plus 250. Bra tempo. Höger 4 plus 80. Höger 5 minus 150. Höger 5 minus nyper över krön 40. Break vänster 3 plus 250. Vänster 3 plus 250. Höger 4 minus över krön 80. Sen vänster 4 minus över krön. I kort höger 5 30. Vänster 2 plus 150. Höger 3 plus 180. Vänster 4 minus till höger 4 minus halv lång 100. Höger 4 plus 30. Vänster 4 plus nyper 80. Sen höger 3 plus 30. Öppen vänster 1. 30. Höger 3 minus 200. Höger 3, 40. Vänster 4, minus. Till höger 4, 30. Vänster 2, plus. Till höger 4, 100. Höger 4, 100. Vänster 4, minus. Halv lång, nyp 3.
till höger 3 plus, öppnar över bro 100. Krön vänster 4 plus 40, vänster 5 50, höger 6 över halvlång krön i på 3 plus 120. Krön 150. Vänster 5 minus 50. Höger 5 minus till varning, vänster 3 till trång, höger 2 plus i väg på L. 40. Höger 3 minus 40, vänster 4 80. Varning, höger 6 över trångt lyft 30. Höger 3 plus 80. Kort vänster 4 i höger 3 till vänster 2 minus 30. Kort vänster 3 plus till höger 4 minus 50. Höger 4 40, vänster 2 minus till höger 2 upp till krön 50. Vänster 5 halv lång 60. Varning, sen hög vänster 2 plus över krön. Till höger 4, ny på minus. Krön 80. Höger 3 öppnar 60. Vänster 4 plus öppnar över litet krön 100. Dubbelvarning, höger 4, ny på 2 över krön. Lucka. Nere 40. Ja, det här. Henne är fyra då. Ja, här är fyra. Öppen höger ett. Till öppen vänster ett. Trettio. Vänster två. Till höger fyra. Ni på tre plus. Till kort höger två minus. Till vänster två. Trettio. Öppen vänster ett. 40. Höger 4 plus 40. Varning, höger 2 minus smalt. Till vänster 4 plus över krön. Till höger 4 minus. Till höger 4 minus krön. Till vänster 4 plus. Dubbelvarning, break, håll höger. Krön ner till trångbro. Till höger 3 plus. 30. Kort höger 2 plus över krön. 30. Sen vänster 3 minus 30. Höger 2 minus över krön. Ner kinks 60. Sen öppen vänster 1. Till öppen höger 1. Till vänster 4 över krön 30. Höger 5 till krön 30. Höger 4 minus över krön 40. Varning, sen vänster 2 plus ner över lyft. Upp till höger 3, över krön och nyper 30. Vänster 2 minus 60. Sen höger 3 över krön. Vänster 5, 120. Vänster 5 minus, öppnar över lyft 60. Krön till vänster 4 minus, öppnar 50. Vänster 6 över krön, 50. Höger 5 minus, 100. Litet krön, 100. Öppen vänster ett i vägskäl. Över krön, 80. Vänster 4 plus, 120. Höger 6 över litet krön, 150. Vänster 6 över krön 80. Krön 60. Vänster 6 över lyft 80. Krön 40. Höger 5 minus över krön. Varning 40. Höger 2 plus öppnar över krön 40. Vänster 4 plus 100. Höger 5 över krön 400. Litet krön 120.
Sen höger 2 öppnar 120. Höger 5 minus 100. Vänster 2 plus 60. Vänster 5 över krön 30. Höger 3 plus. Till vänster 2 nyper över krön 150. Vänster 3 plus över krön 100. Vänster 5 40. Höger 4 plus före hus i kort vänster 3 plus. Till höger 3 plus 60. Vänster 6 450. Höger 4 plus 250. På 0 vänster i vägskäl, nyper 120. Bra, Johan. Höger 4, 60. Krön 60. Vänster 4 plus 200. Sen vänster 4 minus 60. Höger 3 minus 150. Ja, höger 3 minus 150. Höger 6 150. Krön vid hus 100. Vänster 2 i vägskäl 80. Krön 60. Höger 4 plus 250. Höger 6 över krön halv lång. Nyper 4 plus 150. Höger 5 över krön 100. Vänster 5 extra lång över krön. Varning ni på 3 minus 120. Höger 2 plus öppnar 50. Bro till höger 2 minus. Vänster 1 i vägskäl 200. Höger 4 lång, nyper något 150. Krön till vänster 5, nyper 3 plus, halv lång 150. Höger 5, 200. Vänster 5 minus 200. Höger 5 minus 200. Höger 5 över litet krön 300. Vänster 5 över krön 150. Höger 4 minus halv lång 300. Litet krön 60. Vänster 5 och nyper 3 plus 60. Nyper 3 plus 60. Vänster 3. Vänster 5 nyper 3 plus 60. Sen höger 2 plus lång 50. Bra, Johan. Vänster 3 plus 50. Vänster 4 minus 120. Höger 3 plus över krön 100. Höger 4 öppnar och nyper 2 i vägskäl. Vänster 5 60. Vänster 5 öppnar över krön 30.
Vänster 4 minus 50. Höger 4 plus 200. Vänster 4 200. Vänster 5 till höger 5 över krön 100. Vänster 4 till höger 4 plus. Öppnar halvlång och nyper 3 plus över krön. 120. Vänster 2 minus 80. Höger 4 60. Litet krön 50. Öppen höger 1, 80. Höger 5 över krön 60. Vänster 5 halv lång. Nyper minus. Till höger 4, 40. Vänster 2 plus 120. Krön 120. Höger 5 minus extra lång 80. Vänster 4 minus över litet krön 50. Krön 150. Krön till vänster.